Visa vad du kan nu. Kom igen. Nu är du fast snart. Måste du svänga höger? Får du köra rakt fram. Bra! Så, vi ska köra rakt fram. Varken höger eller vänster. Nej, sväng inte höger. Filma mamma. Jag är glad över att se dig. Filma mamma. Nej, nu har jag svängt höger igen. Hej! Okej, bättre.